visa nu. Och det jag vill att ni ska tänka på är följande. Den här kulan är rätt tung. Och det heter stöta kula, inte kasta kula. Och det är det första man kan tänka på. Jag vill inte se någon som tar kulan så här långt och försöker kasta den. Dels är det skaderisk, men dels är det osmak. Så vi ska stöta kulan. Så, man tar kulan i sin bästa hand och den ska ligga ute i fingertopparna. Man låter kulan vila mot axeln och kinden. Man kan klämma fast den lite där. Armbågen ska peka ut från kroppen. Så den ska inte vara inför här som man ser ut så här ihop. Skrumpen ut, utan den ska vara här borta. Och det handlar om att jag ska stöta, att det ska bli bra kraft. Om jag ska stöta ditåt nu till exempel, så har man ju som en liten ring som man är i. Och den kan man ta lite sats i. Så jag vill att ni ska göra så här. Man ställer sig längst bak i ringen. Och har ryggen mot den man ska stöta. Och är man högerhänt som jag är, så sätter man bak vänster ben och har tårna lite i marken. Så man står bara balanserad. Sen böjer man mycket på sitt högerben. För det är det som gör jättemycket av stötet. Att när jag kommer rätta upp det här. Och jag står här och hittar balansen. Sen tar jag som ett litet skutt framåt. Det ser ut så här att jag drar med mig mitt högerben. Och sen tar jag ett kliv med vänsterbenet. Då står jag egentligen i samma position. Och det är nu som jag ska vrida runt. Räta på mitt ben. Och sen kommer stöten. Och så trycker jag iväg kulan. Så skriker du. Och då ska jag trycka ganska snett uppåt med kulan. Inte ner i marken. För jag vill ju att den ska flyga långt. Så titta. Tryck kulan upp. Och gör man det här med lite mer fart, ha grundposition, bak med benet, hitta balansen, ta lilla skuttet, tryck i det här kulan. Och sen som Axel sa, att när jag trycker, ja det är klart man ska stöna. För den flyger extra långt. Det gör man alltid på TV. Ja, då kan du stänga av dem. Vill gå med.